Joakim Nyrenius, varmt välkommen hit. Välkommen. Tusen tack. Får man säga att du är Öviks bästa fotograf? Eller oj. Jag måste väl få säga det. Oj, oj. Men vet du alla fotografer i Övik? Jag vet inte alls. Så just nu är du det? Just nu är det. Nej, men, det är... men det beror på lite vad som händer. Ja, men det är väl smickrande såklart. Ja. Nej, men det är väl bästa vet jag väl inte. Alla är väl bra på olika sätt såklart. Ja. Men jag kanske är bredast. Det så kan det vara. Så kan det vara. Ja. Men då måste du berätta, jag vet, du och Hannes har ju träffats lite. Vi har också träffats, men vi har inte pratat så mycket om vad du jobbar med. Men det är det du är, fotograf, bara rakt av. Eller är det något mer du är? Man kan ju vara olika saker. Är du bara det? Jag är bara fotograf. Nej, men alltså, man kan ju vara bara det, men du kanske är något annat också som jag inte vet. Jag har ingen aning. Nej, men jag är, alltså, just nu för tillfället yrkesmässigt så är jag enbart på fotograf heltid, liksom. På heltid. Sen är det väl såklart det är lite som innefattar i det också. Lite annonseringar och lite grafiska bitar och lite sådana där grejer. Då. Just det. Men i största, i det stora hela så är det ju fotograf som är yrket. Då. Jag tycker det låter så coolt att vara det. Liksom. Såhär, nej, men jag är fotograf. Men bara det måste ju vara ett jobb lite så som jag har mött när man säger att man jobbar i musikbranschen. Och så här, kul, men vad jobbar du med? Vad är det som är maten på bordet? Många ser det fortfarande som en hobby. Vad går du runt på? Liksom. Och det är klart att ser man det i stora hela, att ja, men du ska gå runt som en fotograf och så ska du jaga liksom, gravidfotograferingar. Mm. Det är klart, då får du jaga ihjäl där, för det ska vara gravida folk hela tiden. Liksom. Och det är ganska många som gör den grejen, känns det ja, som. Men det är så. Den marknaden där är ju liksom, jag kan tänka mig att det är mycket hobbyfotografer också som tar den marknaden. Exakt. Liksom. Ja, så att, nej men det är... Men vad gör du för typ av uppdrag då? Idag jobbar jag mest åt företag faktiskt. Okay. Och då jobbar jag egentligen mest åt sociala medier. Ja. Och det är Instagram och Facebook. Ja just det, du hjälper dem skapa content och sen distribuerar ut det i sociala medier. Ja, precis. Och det är lite olika beroende på vilket företag jag jobbar åt dem. Ja. Men mestadels så är det att jag sköter hela pucken. Liksom. Och då är det liksom allt ifrån att ta bilden till att publicera den och skriva texten. Och så sen då annonsera och marknadsföra helt enkelt. Men gud, då är du typ journalist också. Ja. Alltså, jag vet inte, det låter ju jätteavancerat så här, att ha en fotograf som tar. Men det är klart, det är så folk jobbar. Det blir lite mer så. Liksom, om man tittar på UA till exempel så har de ju deras journalister är ju fotografer också. Ja, vilket exakt. Stänger marknaden för oss som enbart är fotografer. Ja, det är klart, såklart. Ja. Men på något sätt så känns det som att man måste lägga till saker för att... Det kommer nya vägar då också på ett sätt att vara fotograf. Absolut. Jag, liksom. Absolut. Det blir ju som en kreatör på något sätt. Så att, men det är roligt. Man lär sig nya saker liksom på vägen. Och, Men förstår jag förstår ju värdet i en duktig fotograf, men förstår gemene man det? Alltså jag tänker så här med alla nya telefoner med så här typ 110 megapixel kameror och grejer. Folk är så här, men det är, jag har en bra mobilkamera, det kan jag knäppa. Ja, det är en kul fråga faktiskt. Ja. För jag tycker att alltså, många ser ju inte det förrän de ser resultatet från en riktig fotograf inom situationstecken då. Men för det är ju såklart skillnad på en digital eller en riktig kamera bara på mobil såklart. Och idag så lägger ju väldigt många fotografer mycket tid på bildhantering och liksom för att få mjukare färger och toner och liksom. Ja men för jag tänker nästan tvärtom. Jag menar jag har ju mina små Instagram-konton liksom till butiken och det här. Och även Nyvikspodden det är väl bara för att nå ut. Men liksom om jag tar en bild, då tänker jag snarare så här att ja, jag är ingen fotograf, tänker jag då snarare. Mm. Liksom att det handlar ju inte om att kunna ta bilden, det handlar om så här, vad ska man ta bild på och hur. Exakt. Alltså, det, eller hur? Det är ju det handlar om. Det handlar verkligen inte om vad man ska ta bild på. Liksom. Nej, men precis. Jag menar, det är ju det är en teknik. Och även, jag tänker att det måste vara lite konstnärligt att man måste ha ett sinne för det också. Ja, men alltså, så är det ju. Absolut. Det man hör ofta är ju shit, vilken bra kamera du har. Så att, som att det är kameran som gör jobbet. Du är inte speciellt duktig, men kameran du har, den är riktigt duktig. Alltså. Precis. Nej, men såklart. Det handlar ju väldigt mycket om vinklar och kreativitet såklart. Ja, och sen vill man ju också göra någonting nytt varje gång. Jag menar, fotar jag åt ett företag så vill inte de ha ett content på deras kanal som ser exakt likadant ut. Mm. Sen vill man hålla en röd tråd såklart. Ja, så att det syns att det här är det här företaget eller det här är den här fotografen som har tagit det. Mm. Men du måste ju alltid komma upp med nya idéer och liksom nya vinklar. Och, Men har du gått någon utbildning? Självlärt? Nej, men det är lite roligt faktiskt. För om man
ta tillbaka det till då jag började fotografera egentligen, så handlar det om att min systers pojkvän och hans kompis nere i Sundsvall fotade väldigt mycket på hobbynivå. Mm. Och jag var ju så imponerad, för jag tyckte det var så coolt att de lägger upp så snygga bilder på sig själv. Liksom. Ja. Jag var också en sån här profilbild. Så att egentligen så började jag hänga med dem och köpte en billig digital kamera som jag liksom lärde mig inställningar och grejer på. Så att, och de lärde mig väldigt mycket. Och sen vet jag inte, sen var det någonting som jag snappade upp med just de här fyra inställningarna på kameran med ljussättning och allt sånt där som gick fort för mig att lära. Och sen direkt efter det så fick jag ju en förfrågan om att fara och fota åt Linnor då. Så jag blev ganska direkt inkastad i det, från att vara hobby till att helt plötsligt försöka. Men då hade du lite fallenhet för det, det måste ju vara lite så. Ja, jag har alltid gillat media, så det intresserar mig ju väldigt mycket, och det är klart att det blir lättare att snappa upp saker via YouTube och allt sånt där. Men YouTube idag tycker jag är den bästa kursen eller utbildningen du kan gå, för det finns ju svar på allt. Ja, men om man spolar tillbaka spannet då? Hela vägen. Hela vägen. Du är född och uppvuxen här? Ja. Och du har aldrig lämnat stan? Aldrig lämnat stan. Vackert. För men det är precis. Ja. Men pluggar du media, eller hur liksom, hur kom du, hur var det som för lilla Joakim? Ja, jag skulle vilja säga att terapi här precis. Lille Joakim. Joakim, hur mår han där inne? han var väldigt intresserad i media. Så att när vi gick i femman så gjorde vi en film som heter Foxes, och ni kan ju tänka er vad det är grundat på. Ja. Det är ju Jäkes då, exakt. Så det var där medien egentligen kom in då. Och då gillade jag att klippa i Movie Maker och sådana grejer liksom. Men sen när man skulle välja inriktning på gymnasiet, så gjorde man ju som alla andra, att man ville gå där kompisarna gick. Just det. Sen tyckte jag att snickra och grejer var roligt, så att jag valde bygg. Så jag gick bygg då. Tre år i utbildning där. I byggdom? Eller vad sa du? Alltså bygg. Bygg. Inte byggdom. Ja. På Pajskolan då. Och så sen då efter det så började jag jobba som snickare och gjorde egentligen det fram tills jag blev, nu ska vi se här, typ 26-27. Så att 6 år jobbade jag som snickare. Så att, och sen när jag fick den här förfrågan med att börja jobba som fotograf då, då tog jag tjänstled till en början då. Men då insåg jag ganska fort att det blev mycket så här, det blir nästan 200% man jobbar liksom, kvällar och helger, fotografera och uppe sent på nätterna och redigera, och så ska du upp 7 och börja snickra i liksom 30 minus. Och, så att då sa jag upp mig och så startade jag enskild firma då, helt enkelt. Coolt. Så du är lite som jag, så här, riktigt stadig grej att landa på ifall det skulle skita sig. Ja. Men det verkar gå bra. Jag är lite så att om skiter det sig, då är det kört. Ja. Ja, men jag tänker bygg, alltså det måste ju vara det bästa. Alltså hade jag valt nu i gymnasiet, då hade jag lätt gått bygg. Alltså det är så här, det måste ju vara det bästa att kunna. Ja, nej, men bygg. Ja, nu när man har alltså både för sig själv och som jobb. Ja, alltså det verkligen. Är bara, vilken guldgruva. Nej, byggbranschen, och nu skriker ju. Ja, men alltså det är helt galet. Ja. Det är liksom, det går knappt att få tag i snickare längre, för att alla är helt sjukt. Ja, men det är väl jättebra. Ångrar du någonting? Alltså, har du kommit till någon lägen där du känner att gud vad skönt att bara ha ett vanligt jobb? Alltså, ja, det är väl klart. Alltså, att vissa gånger så känner man ju så här, gud vad enkelt det är att vara anställd. Alltså, i mitt yrke nu också, jag har ju rest väldigt mycket inom min fotografering. Och det är klart att folk som ser mina bilder på Instagram tänker att gud vad han får uppleva. Han är bara iväg och reser och reser och reser. Just det. Men jag menar, jag var 10 dagar i Ecuador. Men gud, det låter ju jättehäftigt. Så att det låter ju svincoolt. Men då jobbade vi ju liksom från morgon till natt och så upp igen. Och du vet, redigera i en bil ut i djungeln och du vet. Och 10 dagar är inte så lång tid, så liksom, lång resa heller. Liksom. Det är precis. Ja. Och det är liksom så här, hela resan i sig var hur cool som helst. Ja. Du fick ju uppleva jättemycket. Men det blir ju på något sätt, alltså man på Instagram så ser det ju mycket härligare ut än vad det är för mig jobbmässigt, som man säger. Sen älskar jag det. Gör du det för att provocera? Ja. Och så här hemma i Sverige. Visa, kolla hur bra jag har det. Kolla hur bra jag Nej, men alltså det är klart att det är alltid jobb så är det ju. Och det är klart att det är, man jagar ju mera jobb idag än vad man gör som anställd såklart. Men sen har det sina fördelar också. Man kan ju
tiden är ju inte lika bestämd. Det är mer frihet. Mer frihet och det är ju på något sätt tid man förtjänar för att man jobbar hårdare. Kan du tacka nej till saker? Ja, men det kan jag göra. Ja, känner du kan det liksom. Det känner jag att jag kan. För det kan vara en svår grej ibland. Också. Exakt, jo men så är det ju. Just nu så känns det som att jag kommer så pass långt så att jag kan säga nej. Ja. Det blir inte, jag hinner inte med det den här veckan. Jag kan ta det nästa vecka och sånt där. Men, ja, men det är ju bra. Mm. Har du haft något så här riktigt sjukt uppdrag någon gång? Eller förfrågan eller någonting du har gjort? Du bara inser, vad fasen håller jag på med nu? Jo, det kan jag väl. Alltså, det finns egentligen mycket som jag tycker har varit över min potential. Okay. När jag har sagt, och så kan jag komma på mig själv att sa just ja till det här. Ska jag göra det här? Jag vet egentligen en av de första jobben som jag blev tillfrågad. Uh-huh. Och det var ju när jag var hobbyfotograf egentligen. Och hade en Canon 550 som inte var full frame eller någonting. Nej. Och standardlins liksom. Uh-huh. Så blev jag tillfrågad att fota en EDM-festival nere på arenan. Okej. Okay. Alltså som typ mingelfotograf liksom. Ja, eventfotograf. Så jag skulle stå uppe på scen och fota liksom världsartister. Just det. Och jag hade ju liksom aldrig fotat i mörker tidigare. Och jag bara, jag kör. Fort i Härnösand på möte. Och på liksom, med pannlampan. Ja. Extra dubbel av batterierna. Men hur gick det då, undrar man? Som tur var så blev det aldrig någon EDM-festival. Okej, det löste sig med andra ord. Men vi var väldigt snabba med att ta pressbilder på att vi skulle vara fotografer och vilja ut det på Instagram. Men som tur var så blev det ingen festival. Så, att, så här i efterhand så är jag nog ganska glad. Att jag inte... Det kanske inte livnat till som fotografer. Förmodligen inte. Men hur viktigt är det där då? Om kameran inte ger jobbet som du sa. Måste man ha en så här super kamera? Eller liksom, beror det på vad man ska göra? Eller? Ja, men så är det väl. Alltså, vad kan du göra med en sån här engångskamera? Liksom, förstår jag menar? Ja, alltså om jag ska säga så här. Att en kamera, det viktigaste med en kamera idag tycker jag det är att det är fullformatskamera. Vad innebär det? Ja, men det är att du kan fota i höga upplösningar och att du kan liksom förstora upp bilderna och att du kan dra i dem utan att de skär sig och så vidare. Okay. Men sen är det ju som alla andra fotografer säger att det är ju objektiverna och linserna som gör det största. Såklart, för vissa linser släpper ju in mera ljus, vilket gör det lättare att fota i mörker och så vidare. Just. Just det, det är därför man håller på att byta. Men alla de här grejerna då med typ allt med ISO och allt vad det heter. Mm. Det har du lärt dig via YouTube? Ja, eller egentligen via Marco då, som är min kompis från Sundsvall. Okay. Han var också jäkligt high på det där och han visade mig. Sen var det som att jag snappade upp det med att man ska liksom på något sätt balansera bländare, ISO och chatter. Liksom. Och så vit balans då liksom. Och lär man sig de tre stegen där och kunna köra på manuell på kameran, då blir det jäkligt enkelt att jobba med en kamera också. Jag har ju själv varit sån som har köpt kamera. Men jag har också köpte för många år sedan. Det heter Beta SP. Mm-hmm. Som är liksom ett filmformat. Det var, SVT hade det formatet. Det är lite mindre än VHS-band. Ja. Och de skulle ju digitalisera om SVT Malmö. Så jag och en kompis, vi köpte upp liksom deras racksystem, kameror och även, vad heter det, en boom. Eller det heter inte boom, det heter... Sån här. Tittar du på mig som att jag vet? Alltså. Kom igen, hjälp mig Erika, vad heter det? Ingen aning. Ingen klippbägge, utan en sån boom man får upp kameran med liksom fler meter. Ja, okej. Med räls och hela kittet. All right. Det komiska var att jag och min kompanjon, vi hade ju aldrig hållit en kamera innan. Och vi tänkte, hur svårt kan det här vara? Och då inser vi också att det fanns ju inget som heter auto på de där kamerorna. Utan allt var ju manuellt. Mm. Ja, för det kör man ju på annars, känner jag. Och då skulle vi jobba med rörligt content. Då var man ju tvungen att vitbalansera. Och det visste inte vi alls typ vad det var. Och det här var väl lite så här, YouTube fanns knappt. Så vi sålde allt det där. Och gick back. Men gick back. Det var en kul att kul testa. Investering. Kul investering. Men är det så med stillbild också att du måste jobba med vitbalansera innan du börjar plåta av? Eller? Nej, alltså egentligen vitbalansen egentligen, med tanke på hur många bra program det finns som man kan bildhantera bilder idag, så är det väldigt lätt att göra sånt i efterhand. Alltså,
använder jag liksom en vit balansinställning på kameran som är väldigt gul, mm, så är det ett klick för mig att få den neutral inne i datorn sen. Okay. Så att det, vit balansen skulle jag vilja säga att det är egentligen bara för min skull i alla fall, bara, så är det mest för känslan på bilden just där det. Och då. Just sen det. Kan jag ändra det sen i efterhand. Liksom. Vad är det, vilket program är bäst att jobba i? Är det Lightroom? Alltså jag jobbar ju, då det gäller färg och ljus och allt sånt där, så är det ju Lightroom. Det är det, ja. Men såklart, det finns ju, du kan ju göra jättemycket i Photoshop och grejer. Men just där det. Är ju mer att klippa, klistra och lite sådana grejer. Så att, ja. Ja, men Lightroom är grymt tycker jag. Eller jag har haft, det är ganska många som säljer presets. Mm. Så att man som lite som amatör kan också testa, labba lite liksom. Mm. Men har det blivit lite så att det är lite typ, jag tänker så här, gamla fotografer, tycker de att det är lite fusk nu när man kan ändra allting efterhand? Ja. Jo, men det skulle jag faktiskt vilja säga. Och det är klart att alltså, på något sätt så dagens fotografer som jag innefattar in eller så här, det är liksom väldigt mycket associerat till Instagram och just det här med coola vyer och ja, feta presets som du säger. Och det är klart att det blir en annan look på bilderna. Många kan tycka att, jag har hört folk som tycker att jag redigera sönder mina bilder. Sen har jag såklart lärt mig med tiden. Jag gör ju idag så är de ju mer realistiska än vad de var från början. När jag, vad sa du, de är mer realistiska i färgtoner? Just det. För från början när jag liksom redigerade, då var mina bilder väldigt orangea och turkosa till exempel. Ah, man ville liksom överdriva nästan. Exakt. Liksom. Men det var inte, har inte det lite med tiden att göra också? Jo, men så är vad ju, som är modern, absolut. Precis. Och det är klart att, så vill man testa lite kanske. Ja, precis. Och det är så man lär sig. Ja. Fastän det är liksom, ja. Men är det många kunder som kommer till det? För jag vet, när vi har tagit pressbild och liknande till artister, då har artisten alltid refererat till ett filter på Instagram. Mm. Så här, ja, men jag vill att bilden ska se ut som det här, nu kommer det inte ens vad de här olika filterna heter, men de refererar alltid till, får du sådana saker också? Absolut, absolut. Det är så. Det har jag fått. Så jag har fått jobbförfrågningar då har jag en referensbild. Det kan ju vara ett företag som har expanderat upp i Norrland. Just det. Ursäkta. Och liksom ha ett företag i Stockholm då, som har tagit porträttbilder och så vill de att deras porträttbilder ska lira med just det. Och då vill de ha det ungefär i samma färgskala och så vidare. Så att absolut, det händer. Men åker du ut då till företag och tar personalbilder på plats? Ja. Det är jättebra ju. Ja, nej, men det är antingen så kör jag studio då, och då får man rigga någon provisoriskt, för jag har ju ingen studio själv då. Eller så får jag ut. Jag gillar ju att fota väldigt mycket ute, för jag tycker att det blir mysigare ljus. Naturljus tycker jag är det bästa ljuset. Men det är ju jätteolika. Alla vill ju ha olika. Så att, Men är det roligaste att fota det ute då? Eller? Ja, alltså vill du hellre, om du skulle få liksom profilera dig, eller skulle du vilja profilera dig som naturfotograf? Eller är det liksom alltså naturfotograf för mig, då är ju mer att du fotar landskap och naturen i sig. Ja. Men absolut, naturljus och liksom dagsljus och sånt är ju egentligen min grej, kan man säga. Det är så. Det är det jag känner. Jag måste gå in och kolla här nu på ditt Instagram. För när du säger naturbilder, då tänkte jag, då tar han bilder på naturen. Och grenar. Det där kan man ju tolka egentligen hur man vill. Ja. Det är som natur. Det är klart, jag fotar ju mycket åt Jerry Engström på Friluftsbyn till exempel. Ja. Och då är det ju alltid ute i naturen. Ja. Sen om det är ett löparlopp så är det ju liksom, det är fortfarande ute i naturen. Men då är det ju också action liksom. Fast jag skulle vilja gå någon så här typ. Men nu känner jag så här, när jag tittar på ditt flöde så är det är ju väldigt härliga så här mjuka toner. Och det är mycket natur, men man ser ju att det är ju människor och liksom företag i fokus. Mm. Och det är härligt. För jag tänker, du och jag måste ju ta några bilder någon gång annars. Och då kanske man vill göra det ute. Ja. Mm. Egentligen. Mm. Jag tycker det är liksom lite härligare på något sätt. Men jag är ju en sån här som, jag kan ju, och du är faktiskt likadan, Erika. Så det är typ, man ser, jag har aldrig upplevt norrsken. Och så menar jag, det här blir jag ute och fota. Eller som för, jag tror det var nu i somras någon gång, så skulle jag åka sent en kväll eller natt från kontoret. Och så var månen var liksom 400 meter stor. Alltså den var ju gigantisk. Så jag bara brände ner till Elit vid kajen där. Och bara så här, det här måste jag ta bild på. Det här måste jag, det är helt sjukt. Och så bara tar jag bild och så bara, vad fult. Liksom man fattar ingenting. Det finns ju ingenting. Men månen går ju fan inte att ta bild på. Jag är besatt av månen. Ja. Och jag försöker ta bilder på den när den är syns. Ja. Och när den är full framförallt. Ja. Men det går ju inte. Alltså det blir aldrig samma grej
man får inte den där stora känslan. Kan man ringa in dig då? Ja, 100%. Jag kommer klockan 12 på natten. Ja, precis. Bara, det är morgonen, Jocke. Kan du fixa en bild? Elithotell nu. Vi kanske får ha en snabb kurs. Alltså, för vi har ju vi har minst en jättebra kamera. Ja. Alltså, inte så jättebra. Alltså, vi säger familjekamera. För du köpte en jättefin kamera till mig någon gång. Men, och den använder vi ett tag. Och sen, nu har vi inte använt den på ett tag. Sen nu använder man bara mobilerna. Men, och, alltså, egentligen så borde vi använda den typ här nere i butiken, i studion. Vet du vad jag har? Nej, inte Gucci-kamera, vad heter det? Oj, nej. Inte Hasselblad. Leica. Oj. Ja. Mm, just det. Alltså en digital Leica-kamera. Wow. Det är en sån här liten systemkompakt kamera. Liksom. Den måste jag hitta laddan till. Den är skitsnygg. Wow, ja, de är jättekola. Men det är också sånt som jag inte har kunnat... när jag testade den, då var jag tvungen att stå... helt stilla, fan. Alltså, det blir så suddigt. Även om det är någon inställning. Jo, men det, och så sen är det ju, alltså, alla kameror är lite annorlunda i hur man använder dem. Och liksom, det är som Hasselblad och Leica, det är ju liksom Rolls Royce i en kamera. Så att det, och det är klart, det krävs olika kunskaper för att lära sig olika kameror. Just det. Men att, när du då liksom, jag antar du kör du en och samma kamera som du liksom kör och så byter du objektiv beroende på vilken typ av uppdrag eller bilder du ska ta. Men så som jag förstår, du kör även drönare, va? Mm, precis. Ja, jajamän. Hur kom du in på det? För det är ju också en helt... Då ska du plötsligt börja köra med joystick och ta bilder samtidigt. Jo, men alltså, egentligen... Jag var ju svinnervös när jag skulle köra en drönare för första gången. Och så jag hade aldrig liksom... För tidigare, då behövde man inte köra kort för dem. Nej, då bara i princip att köra upp dem och göra vad du ville. Måste man ha kört? Det måste vara någon ny grej. Hur länge har man behövt ha det? Det är inte så länge sedan. Det är dryga år tror jag de har haft det. Så att, ja. Ja, men sen är det såklart, jag vet inte, det är väl olika bestämmelser. För att är det privata event och på egen mark så får du liksom, där får du köra. Men för du har ju en drönare i annat som du har använt i våra spår. Den har jag aldrig använt. Nej, jag har inte kört. Jag har inte kört. Nej, men det var väl innan det. Det var ju några år sedan. Men i stugan och tog någon bild på jakten. Men då får inte du använda den nu alltså, eller då? Jo, men där är ju, det är ju privat mark. Jo, där, men jag tänkte själv att drönaren, man får ändå liksom använda den själv hemma. Man behöver ju inte köra kort. Jo, men ska jag köpa den hemma måste du väl? Liksom. Ja, för då är det ett tätbebyggt område och det är ju privata marker som du... I Stockholm. Okay. Så det är om man ska vara någon annanstans som man måste ha körkort typ. Ja, eller bland alltså, folk liksom. Ja, precis. Egentligen, det är ganska hårda bestämmelser på var du får köra. Sen är det såklart, vi har inte 40 drönarpoliser här i Övik. Liksom. Men, finns det drönarpoliser? Ja, jag var faktiskt i Slovenien för några veckor sedan. Och då var vi fotot företag där. Och då... Det var hennes man drönare polis faktiskt. Oj. Så då vart man ju jättefuktig om henne. Men gud, det var häftigt. Men i Stockholm vet jag det var mycket stora inbrottsligor som använde drönare för att köra runt i bostadsområden för att se om folk var hemma. Mm. Ja, men precis. Ja, men det är väl, alltså, det är ju för privata säkerheterna och liksom, och sen även mycket flygfält att drönaren i sig varnar ju när du kör på ett flygfält eller nära en area liksom. Just det. Men det är väl typ sådana där, alltså vårdslöshet, alltså att man ska vara varsam över att det här krävs i de här områdena och liksom. Men hur mycket sådana uppdrag får du då liksom? Alltså, det känns som... Ja, alltså drönare i sig, jag brukar ju oftast bara såhär, jag har drönare också, vill ni ta några drönarbilder? Ja, jättegärna. Ofta så kanske man... Det där måste ju sabbat lite helikopter... Ja, absolut. Industrin, det liksom, såhär, för de går upp och kör mycket. Liksom. Men då är företagen, vill, alltså, vad blir det för bilder om man säger? Det måste ju också vara utomhus. Ja, såklart. Om vi säger att ett snickarföretag som jag jobbar till exempel, de har ett nybygge på gång, en produktion, och de kör någon kranbil och lyfter några takstolar och sånt där. Det är ganska coolt att få komma på höjden. Och sen är det ju liksom, ja, men alltså, byggnader, det kan vara lokaler eller fastigheter man äger. Just eller det. Ja. Men det är inte din kamera som sitter på en drönare då, utan då är det en drönarkamera liksom som tar de bilderna. Ja, precis. Antar jag, det måste vara någon annan. Ja, exakt. Jo, precis. Det finns jättemånga olika storlekar. Men där har du en Hasselbladare, va? Ja, på drönarna är det en Hasselbladare, så det är lite ballt. Mm-hmm. Och där finns det också de drönare som är mer gjord för film och de som är mer gjord för foto och lite sånt där. Så att, och det, du vet, det är som att prata grekiska. Jag tänkte såhär, min är nog bara, jag vet inte om jag kan ta stillbilder med den. Det är nog bara filma.
Ja, det nej, tror jag. Kanske du har tagit stillbild. Har jag stillbild? Nej, men jag, du har ju en stillbild från slakten. Eller är det en stillbild från filmen då? Eller vadå? Det vet inte jag. Alltså oftast kan du göra båda. Men den kanske okay. är bättre på just filma. För ja. Det finns zoom-möjligheter. Ja, men just det. Det som jag var så förvånad över, det var att den var så... För det var ganska blåsigt när vi... När jag körde upp den först, bland de första gångerna. Att den var så stabil. Att ja. Liksom, man märkte liksom inte alls i filmen sen att det var liksom skakigt eller någonting alls. Nej, de är ju jättebra på både stabilisering ja. Och även liksom själva gimbalen som det heter. Som gör att kameran står i horisontellt. Mm. Just det, ja men exakt. Den är ju jättekänslig så att de... Ja. Så att det är coola grejer. Ja. Men det är som när vi brukar åka hem här, då ser vi att de tvättar ja, rutorna på arken nej. Med en stor drönare. Och det är också så här med gud, det kan man kan alltså, allt med drönare. De köper wow. en drönare och sen en slang och så liksom spolar de fönsterna. Oj. Men alltså, den drönaren är ju gigantisk. Ja, den är jättestor. Men det är coolt när man märker av det. Då tänker man så här, gud snart kan man säkert släcka bränder med drönare. Ja, alltså gud, du vet, man bara ja, här, ja. Nej, men det är coolt att du har utvecklat. Du kan ju köra mediciner och grejer. Ja, alltså det är helt galet. Ja, det där är faktiskt väldigt, väldigt bra. Men om man tittar så här framtid, vad är det för drömuppdrag? Har du något så här, det här skulle jag alltså jag göra vad som helst? Ja, men alltså grejen är att ju större de blir desto roligare känns det ju såklart. Uh-huh. Och framförallt om man får liksom förfrågan direkt ifrån en person att vi vill ha dig som fotograf uh-huh. för vi gillar det du gör. Mm. Och det är klart att när man får en sån förfrågan så förstår man ju att ja, men då kommer de inte vara in och peta på ditt arbete. Att vi vill nej, ha så här, så här, så här. Då vet de vad du gör. Liksom. Ja, exakt. Ja, det är klart att ju mer kreativ jag får vara, desto roligare är ju uppdragen. Ja. Såklart. Men drömuppdrag, det finns ju många. Alltså det är, jag har ju en sak som jag skulle vilja göra är ju att fota ett riktigt stort konsert. Okay. Det hade varit coolt. Ja. Jag fick förfrågan för Brännbollsyran i år, men då var jag borta det den helgen. Då. Men är det någon speciell artist också eller? Nej, egentligen bara få fota uppifrån scen och på artisterna. Men det kan vi lösa. Det hade varit coolt. Det kan vi lösa. Det kan vi lösa. Ja, alltså. Du känner ju några artister. Jag har lite ingångar. Ja, nej men absolut. Det kan man absolut göra. Det kan jag sitta och scrolla på Instagram så här, på Justin Bieber och så här, för då han har ju någon som tar bilder av han till exempel inte bara han men det är ju häftigt. Alltså det är ju coolt. Det är som att man får se liksom hans vy. Och sen också, det är som att man får uppleva det där lite grann. Exakt. Fast milliskund, liksom. Det är ju skithäftigt. Ja, men verkligen. Du skulle göra någon så här typ, ja men jobba som turnéfotograf. Ja. Och så följa med precis. En större en artist hel, liksom, på en hela turné. För det är inte det bara som på jag scenen tycker... utan allt bakom också, behind the scenes. Roligt att du nämner, för att jag gillar ju... Dolly style. Det var våra dotter som gillar henne. Gärna Nickelodeon TV där. Nej, men just hela grejen med att liksom fånga en helhet i alltså dagars dagsfotografering tycker jag är superroliga. Men till exempel vi säger ett event ute i friluftsbyn, ja, men då har du först loppet, sen har du käket när alla just sitter det. Runt lägerelden, du har någon som spelar trubadur liksom på scenen, du vet att du kan titta på bilderna och känna fan det känns som att jag har varit där. Ja. Alltså man ser det. Det var ju så jag kände, för visst var du plåtare när det var det här vinterloppet, eller de kör något lopp där de ska ut och springa ju. Precis. Och då fick man ju följa med från morgon till kväll liksom. Och det var verkligen så, det kändes som att de var på plats. Och det känns lite häftigare att kunna se det i bild tycker jag. Också. Ja, men det... För jag är ju inte sån här som dig Johannes som gillar YouTube. Alltså jag menar jag gillar YouTube om jag vill söka efter någonting eller typ så här, hur man ska sticka en vante typ kan jag googla på liksom. Men du sitter ju och tittar på så här folk som snackar och håller på. Jag är inte den. Jag pallar inte det liksom. Men specifika saker absolut. Men just det här med att kolla på filmer att man blir ju tokig liksom. Ja, ja, men att kunna få som du säger lite mer som att det blir som ett album liksom fast även om det är på Instagram eller vad det nu kan vara att stillbilder det är ju något helt annat att fånga ögonblicken liksom än att filma hela tiden. Och att man på något sätt kan tala via stillbilder på samma sätt som man gör med en video. Ja, men exakt. För jag tänker liksom. Bara säga, idag är ju människan väldigt, det krävs ganska mycket för att de där 15 sekunderna ska intressera dig av en video. Mm. Istället för att det kommer en bild som känner, wow, vad snyggt solnedgång eller cool måne. Precis, då swipar man vidare och tittar på de där bilderna. Och sen när man är klar med det,
Ja. Då har man sett de där bilderna allihopa istället för att du har ju inte sett en hel YouTube-video på 10 minuter. Nej, nej. Nej, men och så blir det så här typ att vi säger så här, ja, men om jag har varit med själv på det där loppet och så finns det en bild som man bara, men det här sparade känslan för mig för hela eventet. Mm. Då kanske jag vill sätta upp den på väggen eller stoppa in den på mitt kylskåp eller ett album. Mm. Och det kan man inte göra med en film. Exakt. För det kan jag tycka är drygt när man filmar så här barnen och sånt också. Det är så här, alla VHS-filmer man har från när man är liten. Ja, men det kan man inte heller liksom sätta in i ett album. Nej, det är så svårt medium. Ja. Även om det är väldigt tillgängligt idag. Mm. Liksom i telefonen och överallt. Så är det just det här med stillbilder, det är ju något speciellt. Ja, men det är som lite retro fast ännu inte. Liksom. Och det känns som att det börjar komma tillbaka mer och mer också. Det känns som så faktiskt. Ja. Och det är precis som du säger att det blir liksom... En stillbild har ju ett väldigt brett användningsområde. Ja. Du är ju på trycksaker till exempel. Ja, alltså muggar, mobilskal, tavlor, allting liksom. Och det blir en materiell ting liksom, istället för att det ska vara ett minne på mobilen. Film är lite flyktig tycker jag ändå på något sätt. Ja. Men du gör en del... Vi har ju faktiskt en tavla som du har gjort här i studion. Just det, nu är du både konstnärare, journalist och snickare och fotograf och allt möjligt. Men det där är din Moschino-tavla. Ja, Men det är, grunden är en stillbild. Som du sen då har jobbat med grafisk design. Men det är du som har tagit bilden? Ja, det är jag som har tagit bilden. Och så har du gjort, alltså är det digitalt eller är det liksom... Så. Det är egentligen bara en parfymflaska, va? Ja, det är en parfymflaska som jag har gångrat i tre då, och så lagt dem bakom varann, och så sen har jag gått in i ett program som jag tillsätter de här kryssorna eller extra då. Så att egentligen, den här är ju jag från scratch kan man säga. Vad betyder den här texten då, som står där? Beagle Boys Group, det är ju 1951. Björnligan. Ja! Vad är det, Kalle Anka? Ja, exakt. Ja. Så det är bara liksom för att de var tre och de ser lite ut att de är, jag tycker att de är lite så här. Ja, de ser lite coola ut. Liksom. Ja, precis. Lite kriminella. Ja, men exakt. Men hur funkar det med, jag har tänkt på det när jag tittar på den här tavlan ibland, den är ju skitsnygg. Men varumärkes, hur funkar det då? Ja, får man göra det? Det pratar inte om. Det får man inte göra. Okej. Okay. Ibland så brukar jag göra saker jag tänker mig för. Ja, men det här är ju inte heller tryckt i någon större upplaga heller. Alltså nej, det är väl inte så. Nej, men vi har ju den här i studion. Ja. Det spelar ingen roll. Så, men... För tillfället så är vi bara två stycken som har den här tavlan. Är det sant? Det är vi två, ja. Wow, och nu har du också en utlottning. Ja. Och det har, du ska presentera en vinnare typ i... Ja, idag är det torsdag. Jag tänker imorgon. På söndag. På söndag? Ja. En likadan eller vadå? Nej, en då annan. Då är det, ja, man får välja egentligen vilken bild man vill på mina sociala medier. Mm. Vad fan, då kanske jag skulle med tävla. Men vadå, då? Det här är ju en tavla. Man måste ju få, jag tänker på alla de här jättekända, de här med tomatburkarna och allt vad det är. Man måste ju få, man får måla vad man vill, eller ta foto på vad man vill, eller får man inte det? Alltså, jo, det får du väl, det tror jag. Det måste man ju få göra om det är en tavla. Liksom. Jag tänker så här, det är ju jag som, det är jag reklam, har köpt parfymen. Ja, har du har tagit bild på din parfym. En tavla rent generellt så tycker jag inte att det känns som att jag gör någonting. Alltså det här, den är ju så snygg. Den här ska man ju lätt kunna ha hemma och överallt. Gud, liksom. Den passar överallt. Ja. Den är faktiskt, för jag vet att du har lagt upp en bild när det var en tavellampa. Eller vad heter det? Mm, precis. Ja. Sånt funderar jag på om man ska typ sätta en sån. För jag tycker att den är skitläcker. Mm. Vi får lägga upp en bild så folk vet vad vi pratar om. Det ingår också i tävlingen. Bara så att du det gör det. Lampa och hela köret. Okej, men du ska tävla. Vi taggar och så lägger vi upp en bild. Vad krävs att man ska följa dig på Instagram? Svart, ja, både Svartbebild som är min enskilda firma och så just sen det. Då mig då, Gino Renius. Det roliga var att jag trodde det hette Svart Bybild. Svart Bybild. Men det var ju jag visste inte vad Svart Bybild var. Det är så här tidigare. Det ska vara så internationellt. Jag har så lite svårt med de här norrländska ortsnamnen. Det har vi hört förut. Ja. Ja, vi ska lägga upp en bild på den här Moschino-tavlan lyssnare får se. Och så får ni också vara med och passa på för det där är ju också en grej att kunna göra konst av fotografer. För det är ju ganska svårt ju. Alltså jag är sån här som jag var ju på Fotografiska ganska mycket när vi bodde i Stockholm. Älskar ju Fotografiska. Mm. Det är ju bästa museet. Dyrt. Eller utställningen. Dyrt? Ja, nej men det är ju dyrt. Om du ska, jag kommer ihåg, du hittar någon. Gå in. Så ska du så här, kan inte du kolla om vi kan köpa loss en... Var någon affisch eller? Ja, exakt. Och vad var det han skulle ha för den? Typ 75 000. Ja, det var en tavla. Det var en tavla som jag fortfarande vill ha typ. Då ska jag till honom, skicka mig JPEG så skriver jag själv. Nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men det var en konstnär som
som, men gud, nu undrar jag, jag kommer inte ihåg vilken det var, men jag ska kolla vilken det var. Men ja, det är dit att köpa tavlor, ja, absolut. Det det. Och då var det bara egentligen, han är en sån där som bara, han bara ritar på papper. Typ. Just det, och så kluddar liksom. Det var ju en text egentligen bara. Ja. Och då, det var väl därför du undrar, varför ska jag betala så mycket för den? Ja. När det bara lite blyerts kludd på papper. Men, liksom. Men det var en bra text. Men gör du, har du gjort någon utställning någon gång? Eller har ja, du faktiskt. Det? Ja, har jag har haft ett vernissage tidigare. Ja. Och det var faktiskt ganska kreativt enligt mig. För jag körde det tillsammans med en konstnär. Mm. Så jag printade ut mina bilder på typ canvasmaterial och så spände vi egna canvastavlor och så målade han på bilden. Nej, är det sant? Ja, det är sant. Du blev till den. Ja, men det är sånt här älskar jag. För det finns i Stockholm som den här, tror jag, det här är ju, och vem är det som har gjort den här? Wallery, tänker du på? Eller? Wallery, där vi var. Ja. Där kör de jobbar ju mer med street art. Men då har de också gjort så här stora liksom, printat ut stora kända tavlor och sen så har de kört liksom graffiti på dem liksom, okay, och liksom modifierat. Men var det verkligen så, eller det var väl bara graffitikonstnärer som hade gjort tavlor? Alltså ja, första vännen när vi var där var så. Då var ju det var ju alltså deras konst helt och hållet. Ja, okay. Sen var det liksom Snövit och allt möjligt. Det finns ju en, ja, men det är Lilla gubben heter den, heter ja, han. Det, för det var ju en sån tavla vi kikade på. Ja. Ja, ju, nej, men det var väldigt, väldigt roligt. Coolt. För då han körde ju abstrakt konst, så det var väldigt speciella det. Bilder liksom. Ja. Och det måste ju varit supercoolt. Var det här i stan? Ja, eller? Det var ju på den här, du vet, den här typ äldsta byggnaden här i Övik. Det har varit fik där som heter La Verite. Vid Mamma Mia? Ja, precis. Exakt. Ah, det här trähuset. Ah, just det. Ja. Aha, där hade jag utställningen cool. Då, så hade jag öppet för allmänheten på dagen och så på kvällen då hade jag VIP. Så då fick man batchar och lite får vi hoppas att det blir det något där måste vi igen. Jo, men tanken är att vi ska göra det. Jag vågar inte gå ut med det för nej, det jag förstår det, men det är ju ja, men det låter kul. Ja. Så att, nej, men det var väldigt lyckat. Det var superkul och det är roligt när det händer någonting annorlunda liksom. Man jag tror den här stan saknar lite sånt där. Jag lite tror också kulturellt moderna kulturella saker ja, på något vis också. Och det är absolut. Klart att det krävs ju ganska mycket för att göra en sån där grej och sen är det så här, du ska ju sälja konsten också. Och det är så här, ja men prissättning, det är svårt. Jag menar, jag är ju inte som Picasso eller nej. Typ Bingo det mer. Nej. Så ska jag ta liksom, jag menar en tavla kan gå på allt mellan 1200 till 3500 att tillverka. Och så ska jag dessutom tjäna på det också. Så att det är det som är det svåra. Men jag har ju faktiskt en tavla av Bingo det mer. Nej. Ja, det har du. Nej, vi pratar inte om det. Vi glömmer den. Den hoppas inte. Det är en jättestor 10 000 kronor sedel med Avicii, tror jag. Okej. Visst var det Avicii? Ja, det kan ju hända att jag har gömt den. Man vet inte. Jag fick den typ när Avicii bort, några månader efter. All right. Kanske inget man har hemma, men här kanske vi kan ha den i studion. Absolut. Det är så jag gör nämligen. Utom med den här Jokis bilden. Men alla andra tavlor är så här, sånt som vi inte kan ha hemma, då har vi det här istället. Ja, det är bra. Okay. Nej, men så här, guld. Vi har ju 75 000 guldskivor hemma liksom. Det är så här, jag vill inte ha dem hemma. Vi kan ha dem här. Det går bra. Det går bra. Nej, men jag ser fram emot en sånt event. Det är jättekul. Men just att inbjuda så fort. Ja, men det låter bra. För det måste ändå finnas en del konstnärer att jobba med i den här stan. Jo, alltså, det kan ju inte vara ett problem. Så det finns väl en hel del. Det tycker jag är lite häftigt, för det har man ju inte. När vi flyttade upp då var jag så här, men det är viktigt, frisörer, det är hockey, that's it. Men då har man ju märkt att det är sån, det finns ju sån, det är lite annat också. Jättemycket kreativa människor uppe på så liten yta. Men hur sätter liksom man tänker, för du har ju en del Stockholmskunder också. Alltså du har ju kunder som inte bara är stationerade här. Ja, och det måste ju skilja ganska mycket. I Stockholm har man en annan prisbild jämfört med här, kan jo, jag tänka mig. Man, och hur är liksom det, att vad ska man säga, måste alltså man göra skillnad, stor skillnad? Ja, alltså det, de flesta i Stockholm till exempel, de tycker att jag är billigare än en Piggelin. Ja, det är så. Så att det är ju ganska lätt att få jobb ja, där. Det kan att, och det är klart att jag förhåller mig till priserna här i princip. Ja. Och sen är det klart att jag plussar på, ska jag ner till Stockholm en dag, ja, men då kan jag lägga till så att jag får typ hotell in och resa och allt sånt där. Men jag tycker fortfarande att det är värt det, för jag tycker att det är roligt att resa och få göra de här jobben ner i Stockholm eller uppe i Umeå eller vad jag nu är liksom. Men rent generellt så är ju prissättningen, det var ju det svåraste egentligen. Ja. Och vad ska jag förhålla mig till fotografer som håller på i 10 år? Just det. Ska jag vara lika dyr som dem?
Samtidigt så kan jag inte gå ner för långt i pris heller, för då kraschar ju deras pris. Ja, ja, men exakt. Och så börjar alla anlita mig för jag är billig och gör ungefär samma jobb. Liksom. Så det, är svårt. Det där är jättesvårt. Men det är klart att, och det är ju högre efterfrågan blir, desto mer inser man ju att ja, men jag kanske kan höja mitt pris för att jag, just nu så får jag för mycket och jag hinner inte med och jag inte, vill inte anställa och liksom sådana grejer. Så att då, och det är det som är så svårt också med fotografering. Jag menar, det, jag är ju ganska pratglad av mig att få ut och jag kan ju tänka mig att det är många som anlitar mig för att jag och pratar mycket och ganska lättsam liksom. Och då ja, men det man... får man ju värdera också. Ja, alltså, ja. Så är det ju. Det är, det är svårt. Såklart. Men det är liksom om vi leker med tanken att man skulle anställa till exempel. Och så sen då, det är jag som är produkten så att säga. Och så ska jag ha en annan kille som får ut och fotograferar. Så fotar inte han likadant som det mig. Det blir inte samma grej. Nej, det blir inte samma grej. Så det är som att vara konstnär och så ska man anlita någon som målar. Liksom. Ja. Det blir konstigt. Precis. Nej, så att det är ju det. Den pucken är rätt svår. Ja, det är ju du som är. Det är jag som är varumärket. Ja, men exakt. Ja, verkligen. Så att, ja. Mm. Men det blir väl som allt annat då, att värdet och priset ökar efterhand. Jo, men alltså, så är det ju. Och det är men, klart man... En sån här fråga som typ, jag är inte jätteinsatt i bilden, men om man tittar med musikbranschen, då är det så här, om vi gör musik och det spelas på radio eller tv eller på Spotify eller liknande, vi får ju betalt varje gång det spelas. Hur funkar det med fotografering? Kan du bygga upp liksom, vad ska man säga, passiva intäkter med det jobbet? Alltså, får du betalt... Du menar typ säljer bilder i efterhand typ, eller vadå? Ja, eller så här, eller om liksom vi säger att... rättigheter. Ja, hur funkar det med liksom bildrättigheten? Om vi säger att den här Moschino-tavlan då ska vara med i Solsidan. Får du betalt för att den exponeras där? Liksom, alltså, jag skulle vilja säga att det är ganska lite beroende på hur man bygger upp kontrakt. Okay. Eller, för grejen är att jag är ju väldigt noga med att kunden eller... liksom företaget som köper min tjänst har rättigheter för bilderna. De äger bilderna. Just det. Så att, men det där är jätteolika. Vissa fotografer har liksom att du, om du ska använda bilderna måste du tagga mig till exempel. Eller ska du använda dem i ett större syfte med att annonsera i över hela Sverige, så då kommer jag ta en procent. Ja, men just det. För så fick vi göra i Stockholm, vi tog pressbilder med en del artister. Att, då hade vi olika liksom, priskategorier beroende på i vilket media vi skulle exponera det i, vilket territorie, under lång tid. Precis. Och vi var också här, vi ville ha lifetime. Vi ville kunna ha detta hur som helst utan att behöva ringa och fråga eller förnya licens eller vad det kan vara liksom. Men då man anlitar det, då kan man köpa loss att man äger bilderna helt och hållet. Jajamän. Det låter ändå rimligt. Ja, men jag tyckte det. Men det, fotografering och videografer och allt sånt där, det kostar ganska mycket idag. Ja. Och då ska det liksom bli så här att, ja men, då betalar du mig, du anlitar mig, du ger mig ett jobb som jag kanske inte, vi säger att jag fotar ett par skor till exempel åt ett företag. Och så sen efter det så går det här företaget jättebra. Då ska jag liksom bara, nu vill jag rida på eran våg för att ni har använt er av mig som fotograf. Då ska jag ha betalt för det där. Jag tycker att det inte blir riktigt schysst. Sen beror, alltså, jag menar, sunt förnuft på något sätt. Att, alltså, privatpersoner och företag vill ju gärna tagga en till exempel. Och det, då får jag ju spread via det. Då ser de att jag är fotare och då kanske andra företag vill anlita mig och så vidare. Men det är ju ingenting som jag kräver heller liksom. Nej. För jag tycker att det är som att om jag går på Intersport då, och så köper jag ett par längdskidor liksom. Och så säger de så här, men nu måste du tagga oss varje gång du tar en bild med de här skidorna. Hur blir fast det? Fast du betalar för dem. Exakt. Så att, nej, men det är väl en bra grej. Särskilt i nästa år så kan man ju ändå leva på god, gott rykte och service. Så att säga. Det är väl bra. Men det står Svartby bild på din keps. Och Svartby, alltså jag vet ju vad det är egentligen, men var ligger det? Svartby, det är ju typ i mittemellan Högland och Arnsvall kan man säga. Just det. Så att det är ju en liten... Jag har inte så bra koll på den sidan. Men, är men det är därför du kommer då, eller är det därför det heter så? Ja, precis. Du tog inte bara något du gillar liksom. Nej, precis. Nej, men just det där med namn och allt det där för företag och allt sånt där var ju så här, vad ska heta? Du vet, alla har kameralinser som logga och det är hit och dit och det är namnet. Och så kände jag bara, nej men fasen, man vet inte. Ett och tre så anlitar man någon eller så gör man någonting annat. Man kanske börjar filma, man kanske börjar göra graf
grafiska grejer. Mm. Och då bild innefattar ganska mycket. Mm, mm. Och så Svartby då, för att jag är från Svartby. Ja. Born and raised. Och då kan man ju ändra det till engelska också då, Johannes. Ja, kommer på att Svartbybil. Fast då skulle jag bara fota allting Svartby. exakt. Nej, men sen också Berge som är på loggan. Ja. Det är ju för att jag ju var ute och fotade mycket natur och liksom reste mycket. Och, för det finns inte sånt här stort berg i Svartby. Det är Mullebacken bara. Ja, det ser ganska massivt ut här på bilden. Nej, men det var mest liksom just det här med helheten med att man är ute och reser ganska mycket. Och så sen då kombinerade det med Svartby då, som jag är ifrån. Och så bild som innefattar ganska mycket genom. Så att jag är väldigt nöjd över min. Men jag tänker på så här, vad gör Evik liksom, vad gör du här då när du inte jobbar? Och inte, jag vet inte, jag tänker att bygg kanske inte heller någon hobby, utan det är väl men vad gör du när du vill göra något annat? Ja, men gör något annat. Jag har ju flickvännen i Ljusdal, så att där nere är jag ju när jag har. Vad likt det då? Ljusdal, det pratar vi om här om dagen, Hannes. Det är ju sida vid sida med Hudik, så det är ju fast jag kör inåt i landet då. Okej. Så där är jag ju då med hon och hennes barn. Hur långt är det? Ungefär 3 timmar, 30 mil ungefär. Just det. Sen har jag ju väldigt mycket barndomsvänner. Vi är 8 stycken som har hållit ihop sen vi gick i minietten i princip. Så att vi umgås. Nej, vad sjukt. Så det är ju väldigt kul. Så umgås mycket med dem. Ja. Sen älskar jag ju modehockey som alla andra gör. Så att jag är ju årskort. Är första året jag har årskort på sådant. Är det sant? Yes. Men kan inte jag få... Jag söker ju kompisar. Vi kan säga att inte jag har kompisar. Kan inte du börja gå på hockey? Jo, det var så här. Jag till och med snälla, en du får 500 spänn. Så helst är inte, Johannes. Nej, men det är väl bra. En hockeykompis kan ju vara väldigt bra. Verkligen. Ja, och grejen är att han som sitter bredvid mig har också årskort. Och han kan bara utnyttja det varannan vecka. Så att absolut, då vet jag att du vill följa med. Du kan bli halvtidskompis, Johannes. Jag har lånat ut mitt kort, men han har ett sitt kort. Så att du kan bara gå med mig. Ja, men det är bra. Det är bra. Mycket bra. Ja, men det har varit jättekul och jag har ju faktiskt lovat Johan Widerbo också att gå. Men, jag har ju lovat att du ska gå för att du ska få gå på hockey här också. Liksom. Det är klart du måste göra det. Ja, det måste man göra. Ja. Jag skulle gå på damhockeyn också. Bara få supporta lite. Ja, men precis. Lite deras, nej, men det är också roligt tidsfördriv. Jag menar en onsdag kväll, vad gör man annars? Ja. Ofta spelar de ju klockan 7-8, då har barnen gått och lagt sig. Ja, liksom. Exakt. Perfekt. Det är ju skit på det. Mycket bra. Ja, men grymt. Då har du en plan. Men har du något annat tips eller i stan och utom hockeyn? Vad man kan göra? Tips har i stan? Har du något naturtips? Eller ja, om vi säger så här. Kulturellt tips? Eller det roliga är ju att jag har ju liksom senaste året egentligen fattat hur jävla fantastiskt det är här i högkusten. Okay. Jag är också blivit så här hemmablind. Ja, alltså man blir rätt det. Men på grund av att man har varit ute mycket i friluftsbyn och varit där och fotat, så liksom bara höra kustenlederna. Du vet, ta med sig ett stormkök, gå upp till slottet och skriva en käka middag ute i skogen. Mm. För mig är det fantastiskt idag. Dock så gör jag inte så ofta. Men när jag väl gör det så bara, fan, det här ska jag göra varje helg. Det här ska jag göra varje helg. Ja, men det blir inte av. Men just det där med naturen i sig är ju fantastisk. Alltså, verkligen. Fan, jag hoppas att jag själv kom in i det där. Jag hoppas det också. Jag ska, min stora dröm just nu på hösten, jag vet inte riktigt hur det ska gå till, men någon gång när det är lite bättre väder än idag, så min stora dröm är Ökeltjänstberget. För alltså det är, gud, jag vet inte om jag har varit där faktiskt, det kan hända, jag minns inte, i så fall skola. Det är utåt tidigt, mot, från där vi bor, mot vattnet, Gullvik. Ja, okay. Och så går man upp och så är det fantastiskt utsikt. Och jag tänker så här, typ att det borde inte vara jättesvårt för alla oss fem. Nej, i familjen att gå upp. Den vandringen är liksom väldigt tacksam. Ja, det är men en stig egentligen. Ja. Ah, en vanlig barkstig. Ja, liksom. Ah, men är det där vid Vikingabyn typ? Eller? Nej. Eller tänker jag fel? Vikingabyn? Det finns ingen Vikingabyn. Det är längre ut. Det är mot Gullvik. Liksom. Ja. Så vi bara åker dit och så bara traskar vi upp. Och så kan man fika eller grilla korv eller vad man nu vill göra. Och bara titta på utsikten. Alltså det är min lilla plan här för ganska nu. Liksom. Alltså nu. Just för att det är liksom så himla fint nu när höstfärgen börjar komma också. Då får vi försöka planera. Vi ska nog lyckas få ut dig i skogen. Ja. Ja, men Johannes, han är ju sugen på att klättra för Kebnekaise. Ja, eller hur? Ja, det skulle jag vilja se. Vi börjar med Ökeltjänstberget. Vi börjar där. Det var ju så vi träffades faktiskt. Precis. På Kebnekaise. Efter 5 dagars hajkning. Exakt. Nej, vi träffades ut i
vad heter det nu? Friluftsbyen. Friluftsbyen, ja, exakt. Ja, där det var en tjej som faktiskt visade upp en dokumentär om gjort om Kebnekaise. För jättebra. Jaha, det är därför ni pratar om det. Det var ju väldigt häftigt. Ja. Då var du lite sugen, menar du, eller? Det är en del kittlan i det, men samtidigt så jag ska aldrig göra. Det var mer som att du önskade att du skulle tycka att det var Alltså jag skulle vilja vara mer en sån människa. Det är ju som typ plocka blåbär eller svamp, men då blir jag också så här, fast det går ju att köpa på Coop. Ja. Varför ska jag utsikten, gå ut i skogen? Utsikten kan du inte köpa på Coop. Den är svår att köpa. Köpa även om du kan köpa en bild. Då åker svart by bild dit. Ja, men det låter bra. Ja, men om man vill följa dig i sociala medier eller anlita dig, hur kontaktar man dig då? Alltså, jag har ju både hemsida och Instagram. Då. Ja, det är, och det är svart. Svartbybild på både svartbybild.se eller svartbybild på Instagram eller Ginorenius då, som är min privata. Vi taggar just... väl dig lite grann så folk hittar det. Ja, när du säger Norenius, är du heter inte han Norenius, han på TV4 Östersund? Oj. Han är jätterolig. Nej. Du är lite lik han. Nej, Marcus Noterius heter han. Noterius, ja nej. Inte nästan min... samma. De har samma ögon som han. Ja. De här roliga ögonen. Ja, exakt. De positiva ögonen. Ja. Ja. Nej, men så att det är... Och det är oftast så... du kan ju skriva via hemsidan och skicka förfrågan, men oftast är det ju, idag är det ju mycket Instagram. Det är det. Ja, du har ju telefonnummer och allting där. Så just att, och mejl också. Så att, det men, låter bra. Ja. In och följ Gino Renius. Vi ska också boka in lite bilder, tror jag. Och kolla in svartbybild. Nu börjar jag få lite så här, nu börjar jag få lite nervositet här, för att vi ska också ta en bild här med den här mannen. Ja, jag vet. För våran Instagram, och då känner man så här, shit, ska vi ta en bild på en fotograf? Det känns jättejobbigt. Men ja, kanske vi löser det. Jag har faktiskt med mig. Är det sant? Allt. Oj, oj, oj. Om jag har tid och vill så kan vi ta en. Det kan vi nog göra. Ja. Okej. Ja, det är så. Nu måste jag gå och sminka mig. Ja, precis. Ja, men, tusen tack för att du kom hit. Tusen tack för att jag fick komma. Jättetrevligt. Jätteroligt. Och jag tror att vi kommer ses fler gånger. Det tror jag med. Det gör vi nog. Ta hand om dig. Ha det bra. Tack. Hej.